Yo, alla på, välkomna till en ny vlogg. Jag klarar det som är fett bra. Kingen är jag, kingen är du. Vad här? Jag är fortfarande sjuk, alltså. Jag trodde jag var frisk, men nej. I alla fall vad som händer, det är lördag, det är morgon. Det är inte alls morgon, kommer jag på nu. Klockan är... Jag får fan sluta upp med att vakna så här jävla sent. Det är helt galet verkligen. Grejen är att jag somnade vid typ så här ett någonting igår. Nej, fan det gjorde jag inte. Jag somnade vid två eller tre. Ja. I alla fall det är dags för frukost ändå och vi ska käka något gat. Jag vet inte vad vi ska käka, men jag sitter här, står här i min en badrock eller morgonrock. Jag vet inte. Så vi ser vad vi gör för frukost. Jag vet inte. Det är inte de där äggen och grejer längre. Jag kör typ så här med mackor och lite gott godis. Gott godis. Fan, på tal om gott godis. Kolla vad jag fick igår av en grabb. Han är helt sjuk, jag vet. Alltså kolla på det här. Det är ju Malteser. Det är helt sjukt. Jag vet inte om så här 12 påsar någonting. Jag vet inte. Är det helt galet alltså. De här är så goda. De här är så jävla. Okej, mina vänner, nu ska jag lära er ett lifehack. Det här är inget lifehack, för jättemånga gör det. Jag som har snott det här, någon som är sjukt King Kong. I alla fall, där jag käkade frukost nästan varje dag sedan jag blev sjuk. Det är lite innan jag blev sjuk också. Jag ska berätta om jag är sjuk och grejer. Alla kanske inte hänger med. Det här är en sjukt bra frukost. Du får med dig liksom allt du behöver ungefär. Den går väldigt snabbt att göra. Den går väldigt snabbt att göra, kan man säga så? Den tar inte så lång tid att göra. Kanske bättre säga så, jag vet inte. Tjena. Och det är nice, den är god som fan. Så nu ska vi visa vad man gör. Det här är ett, ingen lifehack, men jag tror många vet om det här. Men till er som inte vet om det här, testa och käka till frukost. Det här är gat. Egentligen kan man frysa det lite och ha i lite det man vill och känner för egentligen. Men det här är det jag brukar köra på. Jag brukar köra på andra grejer ibland. Men det man tar är en sån här glasgrej. Det kan vara, alltså, jag vet inte vad sån här. Det här, vad fan är det här? Det är typ en... Det här är ett sylt. Det är en syltburk typ. Okej, tjena. Det man då tar är att man tar en deciliter av allt det här. Alltså en deciliter av det, havregryn. En deciliter av sojajoghurt. Och varför jag har sojajoghurt eller vad fan det är. Det är för att jag är gluten och laktos i hela faderullan. Så jag kan inte ha vanlig. Men om du har vanlig yoghurt, häll i bara vanlig. Jag tar sojamjölk också. Ha vanlig mjölk om du vill ha det, men den äter jag. Och sen tar man typ en hel en halv banan. Det får man bestämma själv. Men det här ska du inte ta en deciliter av. Det här är så här fran. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Jag kan skriva på skärmen just nu. Bam. Men det här ska du bara hälla i lite och frysa här. Sen bara blandar du runt det här. Lägger i kylskåpet. Och egentligen ska den stå där över natten. Den heter overnight. Vad fan heter den? Jag vet inte vad det heter, jag kan skriva på skärmen också just nu. Tänk om inte jag kommer på någonting, det står ingenting på skärmen. Fan pinsamt. Så det vi ska göra är att vi ska blanda i en deciliter av allting förutom det där då. Och ska vi se hur det ser ut, så vi drar lite timelapse, så let's go! Och sådär mina vänner, nu var den klar. Men grejen är så här att nu ska den egentligen stå i kylskåpet under natten, över natten. För att själva havregrynen, liksom den sväller, eller den liksom suger upp alla typ, ja men så här, mjölken och yoghurten och det där. Så den, då liksom, då sväller havregrynen så det blir liksom mycket tjockare och större. För just nu ser det inte liksom jätte King Kong ut kanske, jag vet inte. Men det funkar alltså också, jag vet inte, jag har inte tid att vänta en hel natt nu tills min frukost, jag vill äta nu. Så jag käkar bara nu, det är gott och det är bra grejer än när man blir mätt. Det är nice, alltså helt rätt, den är tum upp. Nu sätter vi oss ner och käkar, wow. Hej, mitt godis, vad gör du? Va? Jag får sälja mycket godis här. Jag har en konung som gav det till mig igår. Nej, vart då? TC. Nej. Jo. Vilken jävla konung. All right, jag hoppar nu frukosten framme. Fan, det här är bra frukost. Det är fett nice frukost. I alla fall, vi har den här goda grejen med lite bananer och grejer. Vi har ett glas juice. Vi har ett glas bebisjuice. Kan du hämta den här flaskan? Det är så här bebisdricka. Det är lite så här konstiga grejer. Mamma brukar köpa den här. Jag vet inte, jag kallar det för bebisdrickan. Den ser som en bebisdricka. Likea videon om du håller med mig, eller skriv en kommentar. Vi har en energitablett, den här. Folk kanske tror att det är roids eller andra olagliga substanser, men det är det inte. Det är en energitablett, den har lite så här koffein i sig, jättelite. Men sen har den såhär massa andra grejer, jag kan hämta den här. Ginseng, energikur, alltså den har massa King Kong grejer i sig. En till två tabletter, samband med måltid, svält med vatten, okej, tjena. Tillför energi vid trötthet och låga energinivåer. Den är i alla fall fett bra om man känner sig lite trött i livet. Och är jävligt seg om dagarna och jävligt trött. Den här är fett bra, vem ringer? Den är fett bra i alla fall och det är ingen respons eller någonting. Jag tycker verkligen, helt ärligt, den har hjälpt mig som fan alltså. För jag är trött som fan annars liksom, typ jag går inte och seg. Men du blir typ pigg, du blir fan pigg och du blir fan, det här blir king och det är en King Kong tablett alltså. I alla fall, nu ska vi käka det här, vi har glasvatten också. Glasvatten i en mugg typ. Så nu ska vi käka allt det där, nämnde att jag hade två knäckebröd, jag tror jag gjorde det, ja. Lite ost på det och lite salami, lite smör och grejer. Så nu käkar vi det här, vi mår bra, det är sent frukost. Men det är helg, vad ska man göra liksom, skål för fan.
All right allihopa, frukosten är uppätan för länge sedan. Jag har degat, gjort massa King Kong grejer. Frukosten var fett god för övrigt. Alltså Samuel kan sina grejer. Samuel kan sina fucking grejer. Det vet ni om, det vet jag om. Vad händer? Nej men i alla fall det som händer just nu är att jag ska till stan. Jag ska träffa Alpsig. Vi tänkte gå runt och kolla lite kläder. Jag ska kolla en grej till min kamera. Vi ska träffa några polare från Växjö som är här över helgen. Skitnice. Pierre, och ni vet om det. Skitsamma, bussen går väldigt snart. Jag måste skynda mig till bussen. Och nu blir det mörkt för dörren stängs här hela jävla. Skitsamma, vi drar till stan nu och kolla vad som händer där. Fan vad nice. All right allihopa, vi är i stan just nu. Vi har... Du har fått med många videos nu från här. Nej, det har jag inte. Nej, jag var ju typ förra videon, sen har inte varit så många. Okej, förlåt. I alla fall, vi står just nu och här, jag ska fan visa såna här grejer. Det har kommit så här ny grej till, jag vet inte, jag tror bara det finns i Stockholm va? Ja. Och det finns, det är så här Voi heter det. Det heter Voi, alltså V-O-I. Ja. Och det är såna här då. Och jävlar nu. Den börjar lysa rött när jag tog på, kolla. Jag vet, men de tror att du kan råna den. Ja, jag gör ingenting, jag lovar. Man har en app och så jag kan visa appen. Fast det känns så jävla sponsrat. Ja. Kolla här, man har en app så ser man vart de finns i hela alltså stan. Ja, och på appen säger att den ska finnas här. Ja. Alltså vi är liksom, vi är på den. Vi är på den där, och det men... står så här hur mycket laddade ni och grejer. Men, klicka på ride. Scannar man? Ja, ska man... Eller ja, måste man ju skriva in koden där. Ja, då skriver man in koden. Och då är det QG76. Klar. Ja, så bara try standing close to the wall. Det går inte, men det vi ska göra då, vi ska ta tunnelbanan från Slussen nu, in till stan. Alltså mer stan. Det där finns ju fler sådana här. Vi ska gå runt på sådana här, kinga runt lite. Det kommer bli skitnice. Oj, nu blinkar den igen kanske. Sorry, jag ska inte röra den där. Jag ska inte röra den. Nu drar vi till tunnelbanan. Nice. Wow. Vi ska åka runt lite här. Tja, jag vill bara tacka för alla fina kommentarer och bra jävla skit på min vlogg. Det var lite random där, men det verkar ju gå hem. Det var kul. Det var jävligt bra, vad ska man säga, feedback i kommentarerna på den videon. Helt sjukt. Så fan, nej, jag trodde inte det skulle, alltså jag trodde så här, vissa folk skulle typ skulle digga det, men så där, alltså så här mycket. Det var helt sjukt. Tumme. Mer papsig. Vi försöker hitta ut en sån här vart det finns mest. Här finns ju ingenting. Så men vi ser att vid Stureplan ungefär, där finns det några alternativ liksom. Några alternativ, lite mer än söder och allt där jag var på innan. Ja, alltså målet är ju att kinga runt med sån idag. Och gör lite nice footage, lite b-rolls och grejer. Diros. Vid dessa värsta så här laddningscenter. Voi har hängt här en del, jag tror de här jobbar på Voi. Ja, vad fan har hänt här? Någon kört på med Voi. Menar, Voi går väldigt fort, så att sånt här kan hända. Varför ligger de här helt? Vi snackar med dem där från Voi här nu. De står här, skits random egentligen att de står just här. Men, nej, men jag har sett att de är här för, de har varit här förut. De brukar så här? Ja, de brukar så här. All right, de sa att det kommer i alla fall 20 nya Voi till det stället. När som helst, det skulle kommit för en minut sedan. Men de kommer när som helst, så snart ska vi Voia runt och kinga runt. Alltså, ja, jag hoppas att de inte blir försenade någonting. Börjar regna. Fuck. Nu ska vi in och kolla kameran. Det här är Manicken. Ja. Men, den är bra. Den är ruggigt bra, men den, alltså alla vi har den, så det finns ju ingenstans. Vi var inne på DJI och kollade, alltså jag vill ha en sån här DJI Ronin S, heter den så? Ja, Ronin S. Yeah. Den är ruggigt nice för att filma liksom så här King Kong grejer. Ni kanske inte fattar så mycket, men när jag väl har köpt den då kommer ni förstå precis vad jag menar. Och sen ska jag köpa lite bilar här också. Ja. I fan löning nu ska man bara. Nu drar vi tillbaka till Voi och kollar om de har fått in lite... Bikes? Lite nej det är inga bikes. Lite kickbike. Vi sitter och bara, du har köpt en kaffe för att värma, för att bara känna. Åh! Men vilka som är på hans näsa för att bli varm? Han sitter där borta. Näsa? Ja, nu pekar jag på honom. Gary. Näsan på den där snubben där borta är varm. Hur heter det? Kolla då. Va? Spring och testa. Hans näsa är varm. Den där statyn där? Ja, spring. Nej. Jo, kör. Du vill aldrig vara med. Nej, jag skojar inte. Kör, varför kolla. Skulle den vara varm? Ja, men kolla då. Testa. Ja, nice. Det kommer jag fan skämma ut med när jag klämmer på näsa. Alltså, jag sitter där. Nej, du vill aldrig vara med. Vila dit. Ja. Jag tror inte på det. Du ska klämma på näsan. Nej, magen menar jag. Det var ju. Oh, ej, de gör ju fan det. De klämmer ja, på det. Näsan kanske också var. Alltså, det känns så jävla bullshit. Okej. Men kaggen. Okej, kaggen var varm. Kaggen är fan varm. Ja, jag hade för mig att näsan. Näsan var fan lite varm. Åh, tjena kagg. Vi väntar på så här Voi nu i typ en timme och här har de äntligen kommit. Oh shit, Alpsig. Nu jävlar. Nu. Alright allihopa, jag fick den att fungera. Eller vi, ja det kom, eller fick den att fungera. Det är...
Alltså de funkar det för inte på Söder. Men nej. Det funkar de. De är fan farliga, helt ärligt. De är så jävla roliga. Ja, men roliga. Alltså de är farliga på ett roligt sätt. Alltså på ett bra sätt. Alltså så här, eller bra sätt vet jag inte. Men de är roliga som fan. Vi är inne på BAP nu. Ovanligt va? Nej, vi har varit i varje vlogg nu i typ 2 månader framöver tror jag. Sjukt. Vi har Pierre. Jalla då, det är Pierre här. Jag vet inte om ni känner igen honom från mina streams. Det enda han säger är... Jalla då. Jalla då. Han säger bara jalla då. Alltså det är så här. Emilio. Tjena. De tog ju från Växjö. Mm. Så vi, de sa bara, vi måste testa BAP när vi i Stockholm nu. Du har hört att det är så nice här och bla bla bla. Ja fan, så nu, du har snackat mycket om BAP, du har snackat gott om det. Så jag tänkte att vi måste prova nu och kolla liksom om det är sant. Ja exakt, det är sant, det är det. Jag kan säga det redan nu liksom. Men vi käkar nu ändå och kollar hur det blir. Skitnice. Och jag har en annan nyhet att säga här. Ali, det är din grabb inne på restaurangen just nu som är vild. Han har faktiskt tagit 300 grammar triple trouble. Alltså det är helt sjukt. Han är lite längre än dig tror jag. Ja, hur gammal är han? Det vet jag inte. Okay. Men jag ska kolla med honom. Han är inne på sin fjärde nu eller? Ja. Han inväntar den. Han inväntar fjärde. Och om han lyckas äta 4 burgare, alltså 300 grammar. 300 grammar va? Ja. Om han är uppe på 900 gram. Han är uppe på 900 gram nu. Alltså 900 gram. Det är nästan 1 kilo kött. Plus, plus bröd och grejer. Ja. Okej, om han lyckas äta 4 burgare, då har jag sagt att då, eller Ali sa, då ska jag ta en bild med han till Instastory och lägga upp. Så in på min Instagram, Sampo V2, in och kolla Instastoryn. För den kommer förmodligen finnas kvar och den kommer förmodligen komma upp för han är vild. Det är det fjärde. Han är igång nu. Han är igång. Härlig gammal. Fjärde burgare. Jävla gris. Alltså du vet att du har ätit. Kan du ställa upp så vi ser hur stor det är? Alltså om du såhär Samuel ställs bredvid. Oh my god, vilken... Och så vänta, han kan hamna i sig kanten på fischer. Så är han typ 4 meter. Hur gammal är du? 18. 00. Du är 00 alltså? Ja. Du är farligt lite. Ja, jag vet. Jag trodde såhär, okej, man ska vara typ såhär, du vet, 25 typ. Då hade det varit lite såhär. Men när han är lika gammal som mig, då finns ingenting jag kan skylla på. Du vet att du har ätit över 1 kilo kött. Tänk dig, över 1 kilo kött och då är det såhär ost och det är bröd och grejer. Det är typ såhär 10k calorie challenge i en och samma burgare. Det måste vara några rekord där. Spännande. Nej, men jag vill stå och kolla lite såhär, vi återkommer när det händer något. Det som jag gillar med den här grabben, det är att hur grisigt den är. Han tar inte fram besticken, man äter inte hamburgare med bestick. Jag såg ju precis, att kolla här fingrarna, lite såhär kladdiga. Kolla bordet lite kladdigt, alltså. Det ska inte vara snyggt, det ska inte vara sexigt att äta en hamburgare som Joppe brukar säga, och jag också. Det ska vara grisigt, det ska vara det, och du gör det helt rätt. Det måste faktiskt ge dig. Snyggt. Men han la en kommentar precis att han aldrig varit så trött på hamburgare. Nej. Det där glider inte ner alltså. Det är inte ofan. Alltså, du kan ju vänta lite. Men jag kan säga så här. Den här grabben har ätit över 1 kilo kött. 1 kilo kött nu. Han är ju klar att Texas Longhorn Challenge. Ja. Fast då han har bröd och grejer också. Alltså jag vill inte veta hur din kagge mår alltså. Nej, fan jag åt donken innan också. Åt du donken innan också? Alltså du kan ställa dig upp bredvid. Du måste ju få ställa dig upp så du ramlar liksom maten ner. Han är 203. Ja, kom här, in i... Om du orkar gå hit. Han är 00, jag är 00. Fes tycker jag är stor. Tjena. Jävla, hur mår den här? Och du, det är inte bra nu. Nej, det är inte bra nu alltså. Nej. Inte bra. Tänk dig hur mycket... Tänk dig, det ligger massa så här hamburgare överallt här inne. Åh, det är fan illa. Det är illa. Men gott var det. Gott var det? Ja. Du är vild. En grej till. Armbrytning. Ja, och orkar det? Ja, jag måste bara tvätta händerna. Okej, min mat kommer där som helst. Jag käkar bara degel lite här. Ja. Vild grabb. Vi kommer tillbaka till armbrytningen. Ja, det gör vi. Tjena. All right, då har du armbrytning mot mäster. Han klarade inte hela början. Du tog typ 1,1 kilo ska jag säga. Riktigt starkt, helt ärligt. Det är galet. Nu är armbrytning som heter Sommer på gym och grejer, men... Fan, jag har gymat på hela sommaren. Så det är så. Kör! Ja. Nu klipper vi. Bra. Bitch, I do it from my... Suicide by my city, that means when I blow up, I'm taking all of you with me. My first name ain't Byron, but I'm the only one left, which... Det här är nyaste modellen Rolls Royce. Det är det va? Ja. Men alltså, på Rolls Royce öppnas ju dörren. Suicide Wars. Oof. Mäktigt. Kolla här då. Det lyser grönt. Ja. Det är lite grönt. Då är det 2020 modell, det har inte kommit ut än. 2020 modell? Det är exklusivt bara för Emilio. Ja, det är så. Det som händer nu är att vi ska hitta en sån här boy. Bam, bam, bam. Det känns som en sponsrad video. Varför kan inte vi göra en sponsrad video med boy? Helt enkelt, det är en bra grej. Det är bra, miljön är liksom viktig. Ja, exakt. Det är el, den går på el, den är miljövänlig och den är vegansk och massa grejer säkert. Vi vill ju filma nice B-rolls till en sån här och det har inte vi hunnit gjort den. Och nu har vi en bil, tidigare har vi en bil här, som ni såg. Så det ska vara en boy här då. Men jag såg inte den när jag åkte förbi, så vi ska springa dit och kolla om den finns där nu. Jag tänker bli prankare. Den är typ inne. Helt ärligt, det står att vi är där den är nu, men alltså den är inte det. Jag tror att någon har tagit in den till sin lägenhet här. Helt ärligt, så kolla. Det står att den är inne.
Det är ju någon nisse som har tagit den som är där inne. Vi är. Det där är typ också en boj. Varför? Det är du som går igenom de här eller? Ja det är. Kungliga dramatiska teatern står att den är, men det är den inte. Den står att den är inne, alltså lite nu inne där. Den är lite nu inne i Kungliga Dramaten. Nice, ja men alltså det här var ju kul va? Vi ser, vi åker runt och ser om vi hittar en boj. Ja vi gör det, ja exakt, vi återkommer, tjena. Vi har fått vittring. Ja. Det närmar sig en boj. Det här känns så här, det känns så här riktigt så här Pokémon Go känsla du. När man var 10 typ, eller ja. Ja, man var egentligen 15, 16 typ. Vi ska vara den här uppe på gatan, om inte den ljuger nu. Så, let's roll over there. Skanna. Nej. Nej. Nej, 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 nej. Nej. Ja, vad har vi sett då? Alltså, den här har någonting emot mig. Var jag har någonting emot mig. Och dig lite low-key. Ja. Tjena. Det går snabbt, det är bil bakom oss. Bil bakom. Jalla, jalla, jalla. Kör, kör, kör. Ja, hej då, hej då. Hallå, är du här under? Nej! Helt ärligt. Jag har powerbank allt för det här. Alltså, det här är Pokémon Go på riktigt. Det här är Pokémon Go. Alltså, helt, det här är nya Pokémon Go. Om du bor i Stockholm. Annars. Det är helt ärligt, om någon som jobbar på Voi eller har någon så här anknytning till det här, och ser den här videon. Ni får jättegärna bara slänga ett DM till mig på Instagram. Sampe vet på Instagram. Släng ett DM till mig och säg varför de här inte funkar. För nu har vi gått till 3 stycken sådana här. Där det står att det ska finnas en boy. Sparkcykel, med, eller ja, men den finns inte där, kan ni säga till mig? Jag tycker det här är skitnice, den här grejen ni har, men det här måste ni fixa, helt ärligt, för den funkar ju inte. Sampe roastar, det här är inte ofta. Nej jag vet, men alltså jag känner så här, jag skulle lätt kunna typ tänka mig ett samarbete med de här eller någonting. För det är nice, jag tycker det är nice, ja. Men då ska det fungera innan jag gör det, för just nu fungerar det här inte. Vi såg ju en sån här Voi vid Stureplan, och den fanns inte ens med på kartan. Nej men den var ju slutladdad, alltså den var ju slutladdad. Ja den var slutladdad, men ja det är sant. Den här, man kan klicka på den och kolla hur mycket batterierna har kvar. Den här har ju, ja den har 37% dock, men det ska ändå vara här någonstans. Men den är inte här. Ja, vad ska man göra? Trolle. Trolle. Vi gör något annat va? Vi gör något annat. All right allihopa, nu är det 2 dagar efter jag filmar den här vloggen. Jag sitter i mitt rum nu och bara degar. Grejen är så här, för en vecka sedan ganska precis var min brorsa och Daniel i, eller på. Men fan, sluta skriv. Min brorsa och Daniel, om du känner till, han var på Ibiza. Jag skulle ha följt med egentligen istället för Theo då, min brorsa. Så jag och Daniel ska dra till Ibiza för att dra på en konsert på Ushuaia och se David Guetta köra live och Jonas Blue och massa andra nice artister. Jag drar en tävling tillsammans med Warner Music att man kunde vinna resa till Ibiza och gå och se David Guetta live då på Ushuaia helt enkelt. Men som ni vet, eller som många av er kanske inte vet, jag är sjuk, eller jag vet inte om jag fortfarande är. Jag ska göra tester nu i veckan. Köttefeber väldigt länge nu. Och jag kunde inte följa med, för just förra veckan då var jag typ som sämst. Jag orkade inte göra någonting, så jag låg bara hemma i sängen och deg, jag var sjuk liksom. Så Theo fick dra istället för mig. Men Theo och Daniel, de vloggade när de var där på Ibiza. De var bara där typ bara en dag typ. De vloggade lite, så jag tänkte att ni får se det som ni skulle ha sett utav mig istället. För egentligen skulle det varit jag som skulle ha dragit dit och filmat. Men de vloggade istället för mig, så nu får ni se hur det blir. Och här kommer det helt enkelt, så dang. Ja, wow. Vad händer? Mycket om moment så har vi landat i Ibiza. Mitt bagage är borta, jag vet inte vad det är. Vi kommer att snacka med några här, jag har ingen aning. Vi ska åka någon buss till flygplatsen som är typ 10 meter bort. Okej, så flygbolaget, ingen vill säga hjälpa mig att hitta mitt bagage. Så nice, jag har ingen aning om vart det är. Dock så har jag en försäkring som Theo, Samuels morsa, fixar. Tack så jättemycket. Jag kommer få typ såhär pengar. Tjena, här har vi. Så jag kommer få typ så här cash för att köpa kläder och sånt via försäkringen om de inte hittar det typ imorgon. Men det är så här, de vill inte ens ringa till andra flygplatsen för att kolla. Så de är helt, alltså de bryr sig inte ens. Nej, typ alltså, inte, de bara, oh, we can't help you, sorry. Man bara, vart är mitt fucking bagage? Oh, ja, vi ska hitta en taxi nu, ja, så drar vi. Nu drar vi. A little bit of Spanish, okay. Vi är i hotellet. Ej, vad fint det var. Alltså det här är lyxigt som fan. De sa typ att det var lyxigt rum, eller vad sa de? Hon sa att det var hon sa fan hon, det var något dubbelrum typ. Jag hade ingen, alltså jag fattade ingenting, men... Nu kör vi. Jaha. Kör vi. Oh, bo! Jävlar vad snyggt. Det här var fan riktigt fett. Vi kommer få mysa lite ikväll. Ja. Vi kollar utsikten, antingen så har vi en eller så. Alltså jag är så tvärt emot idag. Alltså, jag fattar inte Spanien alltså. Stabil utsikt. Alltså rummet var ju fint, men utsikt... Vad fan? Okej, vi hade ingen utsikt. Men här rummet, alltså det var fan nice. Nice som fan. Det var riktigt trevligt. Är det såhär då... Badrummet. Soap. Duschen i marmor.
Jag hade ju flyttat in här med mina kläder och sånt. Om jag som är i Barcelona. Som är kvar i Barcelona. Men vi, som vi tror. Men vi återkommer, vi går och lägger oss nu. Nej, vi ska ut i stan. Men vi hörs imorgon i alla fall. Imorgon är det Ushaya, det är då det händer. Peace out. Yo, yo. Morgon. Klockan är så mycket som 09:46. Vi har vaknat. Vi ska snart ut och äta frukost, men vi tänkte bara dra en recap. Brunch. Vi tar en brunch snart. Men vi tänkte bara recapa vad vi ska göra idag. Vad som hände liksom igår, typ så här, basically. Kortfattat, mitt bagage är borta. Jag måste ringa dem och kolla vad som händer. Jag tror det är fast i Barcelona, helt ärligt. Jag tror att det finns en chans att jag kommer fram till Ibiza. Jag har ingen aning. Vi kollade typ hela flygplatsen på Ibiza. Det låg inte någonstans där på liksom så här. Ja, det var ingen som ville hjälpa mig, så jag ska ringa dem. Nej, det var skett i. Vad fan håller ni på med? Men vi ska i alla fall efter det ut, kolla kläder. Vi behöver lite nya. Så alltså, jag behöver lite nya outfits. Ja, och du vill att jag ska köpa en ny tröja. Jag vill att du ska köpa en vinröd tröja från en vinröd skor. Ushaya idag. Det är top priority. Vi ska dit. Vi rullar dit vid 16 kanske. Det vill gå etta. Det kommer bli riktigt nice. Jonas Blue tror jag också. Ja, jag tror Jonas blir värmer också. Men vi ses snart. Eller ja, jag ska bara kolla vad de här säger då. Han ska ringa nu. Welling Airlines. Från Flyg aldrig. Prenumerera på Sampe V2. Hi, I lost my luggage when I was flying to Ibiza. I had a stop in Barcelona. And I don't know where my luggage is. I don't know if it's still in Barcelona or now in Ibiza. I was flying originally from Stockholm. If your luggage has got lost, please say Nej. Vi har shoppat. Käkat och vi har köpt. Jag har köpt kallingar. Shorts, just det. Ja, shorts. Vart ska vi, Tio? Tio. Vi ska bort till jatarna nu. Ja. Vi ska åka med dem. Nej, det ska vi inte. Jo. Det finns en yacht här. Jag vet inte hur man uttalar yacht. Jag säger på engelska yacht. Jag kollade på hemsidan. Jag tror att det är världens tredje största yacht. Det är typ, ja, i alla fall. Och den kostar 630 000 euro att hyra totalt. Vilket är helt sinnessjukt. Alltså 6,3 mille för att åka runt i den en vecka. Vi kommer gå förbi den snart, så kommer ni få se hur stor den är. Det är helt sinnessjukt. Okej, det är så stora båtar. Där är den så här typ mindre. Nu har jag fått springa för jag ville se den åka iväg. Och här är den stora feta. Jag vet inte om ni ser hur stor den är. Men alltså, den är helt sinnessjuk. Och den har en motorbåt typ här någonstans på båten. Vilket är helt sinnes. Det känns typ som Monaco, alltså helt ärligt. Om man, förutom om man kollar dit, då är det såhär man bara okej. Okay. Okej, nu har vi hittat något jävligt sjukt, Daniel. Vad har vi hittat? Ett slott. Det är typ såhär skitgammalt, såhär vet du, någon gammal mur typ. Så det är asnice. Gången upp. Och Daniel såklart lägger b-rolls där nere. Vår taxisnubbe sa att det här slottet... Men måste du springa? Chilla! I alla fall, han sa att det här slottet byggdes för flera århundraden sedan. Och de här murarna byggdes för typ 500 år sedan. Men han kan mygla, han kan inte mygla. Ingen vet. I alla fall, jävligt gammalt. Häng med. Jävla nice att vara här. Fy fan, det är så jävla varmt. Alltså, vi har gått upp typ på toppen av den här... Det är gammal byggnad här. Vad är det är fan ingen byggnad. Vad är det för något då? Det är en jävla murslott. Vi låste de här gångerna. De går bara upp och ner. Inte ut. Och Ushaya börjar om så mycket som en timme. Och det tar en kvart tid, så vi måste tillbaka till hotellet. Byta om.
avlöka lite, ta en dusch. Jag behöver köpa en skjorta, Theo ska köpa en tröja till Sampe. Och sen så ska vi... Hinga dit. Exakt, exakt. Det är exakt det vi ska göra. Jag tror vi ska dit, in där. Nej, ingen aning. Yo, vi är redo för David Guetta. Vi håller på att ladda upp redan nu på hotellet med... Det är värsta jävla speaker. Min högtalare låg i mitt bagage som jag glömde, så vi kickar hotellets alarm. Vi ska dra till Ushuaia snart. Vi har sagt i receptionen att boka en taxi så du är med om typ 10 minuter. Det är i alla fall. Bror, ska vi boka vippen eller? Men vi kör. Pass på. Vi ska sitta på stranden, ska käka lite middag typ. Det är klockan 4 typ. 24. Jag fixade meny först, sen så fick hon hämta en sån här liten liksom. Hon hämtade en liten, suggestions, ja, förslag. Jag vet vad jag ska, vet du vad du ska? En pizza. Nu är vi klara, vi har käkat, vi hann inte filma liksom vad vi tyckte om maten och det, för att vi var så jävla hungriga. Vi åt upp det var gott. Ni fick förhoppningsvis se lite b-rolls på maten, vilket var jävligt nice. Vi fick lite oliver med typ vitlöksdipp och bröd. Jag tog en pizza, som jag sa, vegetarisk, och Theo tog en inbakad calzone. Skitgott, 10 av 10. 9 av 10 var det. Exakt. 9 av 10. Det var riktigt nice. Men nu ska vi gå till Ushuaia. De ska ha öppnat nu vid 17 och klockan är 17.08. Så vi ska kolla om vi kan gå in. Vi ska tydligen stå på någon så här lista, så vi har inte våra biljetter så. Vi får kolla om vi kommer in. Jag hoppas det inte blir Summerburst-dramat, men vi hoppas på det bästa i alla fall. Vi syns där. Okej, Theo, vi skulle till Ushuaia med hotellet. Vad hände? Vi var på Ushuaia. Vi satt och käkade middag. Sen skulle vi gå in. Står en skylt så här. Ingen kamera. No camera, no bags. De bara skickade ut oss, bara drog upp den jävla, alltså galler eller staketen, bara skickade ut oss. No bags, no cameras. Och det enda vi fick var lite lapp där det står typ visitkort. Här har vi det. Bara, ni kan gå och lämna er väska där. Bara, tror ni man lämnar sin kamera här? Nej. Nej, så som med dusch och grejer, allting så samma, men nej, så vi tog en taxi tillbaka till hotellet. Vi kommer lämna kamerorna här tyvärr. Ja, tyvärr. Men vi kommer filma med mobilerna. Och vi kommer lägga lite b-rolls med dem också, så gör vi det bästa av situationen liksom. Så det får bli. Nej, men jag tror det kommer bli bra. Det är där David Guetta kommer köra. Han stänger tolv, så jag tror han började typ en, kanske två timmar innan. Men vi får se hur det går. Nu är det tio styr att visa resten av stället. Okej, vi har gått av taxin, vi är på rummet nu. Vi har gått och shoppat lite, en liten haul här. Haul. Vi har lite snacks. Alltså såhär, lite dricka, lite korvar, ni vet såhär. Såhär, nice grejer, men det här måste jag ta, den här cheesen alltså. Tänk på att vi är i såhär Spanien, vi är fucking i Spanien. Alltså inte för att vara sån, inte för att vi jobbar någonting, men den kostar fan 18 spänn. What the fuck? 18 fucking spänn? Så är det typ såhär 10 i Sverige. 13? 13, ja 13. Alltså det, är så här, det var fan overpriced. Var det du skulle säga till mig? Ja. Herregud. Spanien alltså. Alltså inga pengar typ. Det är några kronor. Mm. Men med tanke på att vi står och beställer vid disken. Du droppar ner vatten ner till disken. Så här, någon AC. Så, här, så är det kondensgrej. Så ja. Är det så här dyrare än Sverige. Det är så här nice. Ja. Men ta en tugga då. Se, vad tycker du då? Om det var värd 18 kronor eller inte? Det är lite oljigt här. Men det är så saftigt. Det var nice. Vi är i Sverige. Den smakar som Sverige. Nice, nice. Okej. Okay. Vad hände på Ushuaia? Vad hände på Ushuaia? Kan inte du berätta vad som hände på Ushuaia? Vi ska gå till gästkön. Och han började såhär prata spanska med oss. Han bara... Abuela. Ja, sen bara... Han bara, go, go, go. Så gick till gästlistan. Han bara, okej, go. Såhär, som att vi ska komma tillbaka. In och ut bara någon minut liksom. Det är precis. Såhär, men ja. Och sen så gick vi, var just på våra pass bara. Så stod vi på gästlistan, då var det såhär cool liksom. Vi var såhär... Vi var status liksom. Det var värsta kön. Okej, Theo, jag stod där. Vi var såhär beredda på att gå tillbaka. Såhär, stå där och vänta med oss och fixa våra pass. Och vi bara står där. Hon sa typ två gånger om liksom. Ja, två gånger om. Vi bara, ja det funkar inte. De kommer säkert säga bara, no. Gör något om det lyser, någonting. Yeah. Vi kommer få gå tillbaka med skam. Så vi bara stod där och bara, såhär, nästan på att vi ska vända oss om och dra. Men de bara passade och bara, välkomna in typ. Och vi bara, okej. Okay. Fast det var ju så det skulle sen gå så till. Fick vi lite såhär hajibitsa-band. Vi fick gratis inträde på afterparty typ. Men det, typ, det står typ att det är såhär hiphop och någonting såhär. Mm, vi så bara, det är inte såhär värsta. Men det börjar om 22 minuter. Vilket yes. Vi inte kommer dra till. Vi kommer gå och lägga oss. Vi kommer käka lite men och dricka. Och sen om ni undrar varför vi så dålig kvalitet på kameran när vi filmade inne, så är det att vi filmade med min iPhone 7. Aha. Inte din. Ja. För vi fick inte med oss kameran in.
iPhone 7. Ja, jag körde B-rolls med iPhone 7. Ja, ni det kanske blir bra. Alltså det är illa. Det men... återstår att se. Vi körde... Det är bättre än ingenting i alla fall. Ja, dock måste vi säga att... jag tror inte de, man Mojito hör vi köpte. Mojito, den var jävligt god. Fy fan. 150 spänn. Ja, den var så jävla god. Det var så jävla värt. Och sen kom det typ alltså, en jävla brud och var typ... Jag satt såhär på en kant och chilla. Och så bara kommer en brud som bara dunkar i Tio. Och hans dricka bara... Det var bara is kvar i den. Ja, det var bara is kvar. Men så, alltså jag vill ha den där isen, jag vill ha som vatten. Ja, jag tänker vi snackar fett mycket onödigt nu. Ja, verkligen alltså. Ja, vi hörs när vi hörs. Du behöver snacka såhär vloggen. Ja, vi hörs när vi hörs. God morgon. God morgon. Så mycket som... Jag vet inte ens om bilen på mig. 06:27. Vi ska åka till flygplatsen och checka. Nej, vi ska checka ut här nere. Sen åka till flygplatsen och sen åka hem till kalla Sverige. Så, i sen så fick jag göra stickprov. Tio. Alltså det är någonting med det jag sa med. Samma fick jag två gånger var det typ, vart var det? Teneriffa? Ja, fram och tillbaka. Ja, fram och tillbaka. Nu fick jag göra det. Jag vet inte vad det är med brorsor och stickprov alltså. The devices must be kept in throughout the flight. Okej, så vi kommer ut här nu. Måste leta upp Tio. Jag tror han gick av på andra sidan. Vi ser honom inte, men... Vi är i Stockholm, det är... Nej, vi är fan i Barcelona, och så fan snackar jag. Vi ska gå på bussen här nu. Jag väntar på Tio här. Tio! Ser ni vad jag ser? Fönsterplats. Kaptenen ska anpassa när jag snackar. Okej, jag är framme. Det här är min avdestination. Jag ska dra nu. Det här var en fett kul resa. Tack så fan Samuel. Det var chill, men det var inte... Det skulle vara mer chill om du var med. Helt ärligt. Vad tycker du? Ja, helt ärligt. Tio. Aj! Ja, i alla fall. Men vi hörs så länge. Ni får det så jävla bra. Tja.